allihopa. Idag kommer vi lära oss om addition med bråk. Det första sättet är så här. Tre gånger 5, 15. 15 här. Plus 4 gånger 2, 8. Dela med 4 gånger 5 är 20. Så blir lika med här. 15 plus 8. Det är 23. Så 23 delar med 20. Så svaret är 23 delat med 20. Så det andra sättet är 3 delat med 4 plus 2 delat med 5. Denna ska vara 4 gånger 5. Då ska denna också vara gånger 5. Så denna ska vara gånger 4. Denna ska också vara gånger 4. Lika med 3 gånger 5, 15. Dela med 4 gånger 5, 20. Plus 2 gånger 4, 8. Dela med 5 gånger 4, 20. Så vi väljer eller tar igen 20 tunna. Så 20 delar med 15 plus 8. Det är 23. 23. 23 delar med 20. Och sista sättet är 3 delar med 4 plus 2 dela med 5. Ja. Så 4 gånger 5, 20. Dela med 20. Dela med 4. Det är 5. Gånger 3. 15. Så 15 här. Plus 20. Dela med 5. 4. 4 gånger 2, 8. Lika med 15 plus 8, 23. Så delar med 20. Ja.